Barsson fick en bra möjlighet att ta ledningen efter drygt 10 minuter. Johan Wallinder fick spela från start den här gången utan att övertyga. Annars var det en sällsynt tråkig första halvlek, frånsett ett par Djurgårdsanfall. Det här var Örebros enda målchans i första halvlek. 2 minuter kvar. Och 1-0 till Djurgården. Effektivt och elegant samarbete mellan Lodoschanko och målskytten Andreas Johansson. I början på andra halvlek var Stefan Berlin nära att göra 2-0 till Djurgården som började dominera matchen fram till straffområdet vill säga. Spelövertaget berodde delvis på att Örebro fick kenyanen Paul Ojuga utvisad. Men till slut kom 2-0-målet. Lodoschanko efter en perfekt passning från Stefan Berlin. Lodoschanko som är Djurgårdens främste målskytt hittills i år med 5 fullträffar. Örebro var nära att reducera i slutet av matchen. Men Andreas Isaksson visade att han förmodligen är årets bästa värvning i Allsvenskan. 2-0 till Djurgården som nu ordnade ytterligare spänning i toppstriden. Just det, Djurgården upp på samma poäng som Hammarby fast med lite sämre målskillnad. Spännande fortsättning alltså. Finnkampen